om du själv skulle bestämma vad som händer här i Växjö de kommande åren, vad skulle du driva för frågor då? Kulturpolitik. Först skattesänkningar. Sverige är paradis, men vi behöver göra om Sverige som affärsland. Ja, det är barn, skolan, invandrarfrågor, hälsa och de gamla, helt klart. Man ska inte glömma de gamla. Och välkomna till Öppna kanalen och till programmet Valkaka. Ett program där vi pratar med representanter för de politiska partierna här i Växjö. De ska inte bara få svara på frågor utan vi ska även testa deras kunskaper i bakning. Och i dagens program så har vi med oss Centerpartiet, Vänsterpartiet och Folkpartiet. Och jag hälsar er välkomna först från Centerpartiet. Ni ska få presentera er själva. Ja, Gunnar Elm, kommunalråd i Växjö för Centerpartiet. Mm. Malin Kind, jag är gruppledare för Centerpartiet här i Växjö. Välkomna. Mm. Karin Högstedt, Vänsterpartiet. Anders Mårtensson, gruppledare av Vänsterpartiet. Jasmin Yassiri Stenberg, ordförande för LUF Kronoberg. Patrik Svensson, Folkpartiet. Får ni langa tillbaka nu mikrofon. Tack så mycket. Ni ser att ni har en hel del ingredienser framför er och jag ska inte avslöja vad det är ni ska baka under programmets gång här, men jag tror att flera av er har listat ut det här redan nu. Får ett spontant svar från något håll? Det är de onämnbara bullarna. Eller chokladbolle. Eller chokladbolle, jättebra. Det ska ni göra. Ni får inget recept utan ni får prova er fram, ni får smaka och testa och sen så ska ni faktiskt få smaka på varandras och ge omdömen så får ni se sen hur ni har lyckats. Så får vi se hur vi kan både prata politik och baka samtidigt. Bakar du mycket hemma? Du känner dig säker här? Nej, jag kan väl inte säga att jag känner mig direkt säker, men jag tycker det är kul att baka, men tiden finns ju inte riktigt till för det. Nej. Karin, du bakar matbröd eller hur var det? Ja, en gång om året till varje jul och då bakar jag en hel dag och det brukar bli 10 olika sorter. Mm. Sen njuter vi av dem. En till två månader. Oj, så pass. Mm. Mm. Bra. Ja, ni får bara sätta igång. Direkt. Vi har ett tidigare program här om Smålandspostens egen väljarbarometer för Växjö kommun. Där resultatet visar ju en framgång för Moderaterna och en tillbakagång för Socialdemokraterna. Det var lite annorlunda för de mindre partierna i Alliansen respektive de rödgröna. Och det var ju så att Centerpartiet backade något. Hur ser vi på det resultatet? Alltså alla opinionsundersökningar är ju opinionsundersökningar och det är den 19 september det gäller. Och naturligtvis var siffrorna jämfört med föregående valsresultat sämre. Och det har vi anledning att jobba för och det är det, precis det vi håller på med. Här gäller det att möta och träffa människor och övertyga dem om behovet av att Centerpartiet får ett kraftfullt stöd i valet. Mm. Ni tror på det personliga mötet? Vi tror på det personliga mötet. Det är ju så med tiden att mycket av opinionsundersökningar speglas för rikspolitiken och tv-utsändningen. Mm. Men vi tror att det personliga mötet kan överbrygga det och bevisa den kraft som finns på det lokala planet. Mm. Ska vi bort till Folkpartiet alla längst bort här. Hur ska ni arbeta för att öka? Jag tror att det viktigaste är att se till att träffa så många människor som möjligt. Genom lokal-tv är ju en möjlighet, men framförallt också som Gunnar var inne på det personliga mötet. Att ha tid att prata med väljare, att ha tid att framförallt lyssna på vad människor vill prata om och vad de vill berätta för oss. Vi företräder ju medborgarna och då måste man ta sig tid att lyssna. Det är så lätt att val handlar om att vi berättar vad vi tycker, men det är minst lika viktigt att lyssna. Mm. Det är bra. Men kan man ändå glädjas åt att Alliansen i sig ligger ju snäppet för det. Vi är väldigt trygga med att Alliansen leder och min bedömning är att vi kommer ta lite moderatväljare. Du hummar lite här. Kom här.
du vill kommunicera er? Ni har ju faktiskt gått framåt något. Ja, vi håller väl kvar nu. Håller du den där? Ja, ni har ju fullt upp här. En viss stabilitet. Ja, precis. Det här är ju kletigt som bara den. Ja, det... Kan ju inte hålla i micken samtidigt. Nej, precis. Vi är duktiga i Växjö Vänsterpartiet och vi skäms inte för att säga att vi är det. Vi hade 8 valframgångar då till Gudrun slutade och sen har det ju i och för sig har vi tappat lite då med tanke på att det nationella påverkar ju alltid lite, va. Men vi har ju annars haft röster från alla håll och kanter, va. Från hela aspektet har det funnits de som har röstat på oss i kommunvalet, fastän de har röstat annorlunda i riksdags- och landstingsvalet. Mm. Och, nej, men vi hoppas ju få tillbaka några av de som vi hade utav den kategorin, plus att vi ska väcka flera till liv då som det är därför då knackar vi mycket. Och det handlar ju mycket om i Dalbyområdet att det är många där som har valskolkat tidigare eller inte vetat om hur det går till att rösta och så vidare. Mm. Och de 17% som inte är aktiva eller som säger att de inte har bestämt sig eller som, och så vidare. De flesta av de rösterna tror vi är våra röster. Mm. Men vi får se. Låt optimistiskt. Han nämnde här att de röstar lite annorlunda i det nationella valet och i kommunvalet. Skiljer sig politiken så mycket åt att man kan välja att rösta annorlunda? Ja, och fler gör ju det också i valen. Man splittrar sina röster, som det heter, termen. Mm. Och det finns ju de som röstar på 3 olika partier i de 3 olika valen. Mm. Och det tyder ju på en viss, jag ska säga, självständighet, individualism. Men också att partierna inte går säkra för att väljarna kan göra precis vad som faller dem in. Mm. Ja, det var lite annorlunda förut faktiskt. Ja. Mm. Mm. Det är spännande. Mm. Dagens Nyhet gjorde en nationell undersökning och ville ta reda på vilka frågor som är viktigast inför valet och vad är frågor som avgör när man ska välja parti. Och den stora frågan var ju alltså då, vad gör vi åt sysselsättningen och arbetslösheten? När jag får jobb. Innan jag blir pensionär, nu ska jag ju. Arbetslösa, för det är så mycket som är nu som ungdomar som har inga jobb och sånt efter skolan. Så vad ska det se hända i deras framtid? Så om de kan tänka att det är något möjligheter att de kan komma in på jobbet på en gång. Och sånt. Så det blir kunnat bra. Och hur ser det ut i Växjö idag? Vi frågar i Centerpartiet här. Ja, mycket av det här jobbet handlar ju om att den lågkonjunktur och finanskrisen vi har haft bakom oss, och den har naturligtvis satt sina spår i Växjö. Men samtidigt har vi gjort kraftfulla satsningar, dels för att göra investeringar i det offentliga rummet, alltså kommunens investeringar på skolor, både grundskolor, gymnasieskolor och idrottshallar, har vi satt in insatser för att göra de byggnationerna för att hjälpa till när konjunkturvändningen nu har kommit. Vi har dessutom satt av 61 miljoner för kraftfulla insatser mot arbetslösheten under 3 år, 2010, 11 och 12. Vi har haft rådslag med Arbetsförmedlingen, med företagarna, som vi har påbörjat en process där vi gemensamt ska kunna gå ut, möta människor för att slussa dem in på praktikplatser, projektjobb, vanliga jobb, både i det offentliga rummet och ute i de privata företagen. Mm. Och det här samlade paketet som vi tror ska hjälpa till att få ner siffrorna och få in människor på arbetsplatserna så att de får in en fot, får en plats, får så att säga en bakgrund där man har ett jobb som man påbörjar. Även om det är tidsbegränsat så blir det en civil merit som ger en möjlighet till att gå vidare. Mm. Och att gå vidare kan vara till permanent jobb, det kan vara till utbildning eller till någonting annat. Mm. Mm. Så jag tycker att svaret som man kanske ofta får, är det här tillräckligt? Nej, alltså i den situation som människor är så är egentligen ingenting tillräckligt förrän man har lyckats hitta den där platsen och placeringen och jobbet och förutsättningarna långsiktigt. Mm. Och sen vet vi att människor är mer rörliga idag, så att bara för man hittar den så ser det ju inte ut så efter 1 år eller 2 år. Men det är på den vägen vi jobbar intensivt. Mm. Tänkte höra med Karin här. Rotavdrag och rutavdrag har ju varit på gång ett tag här. Är det någonting som har skapat fler jobb i praktiken? Ja, det har det gjort. Både rut och rot.
Sen kan man tycka mycket om båda delarna och subventioner och så vidare. Men visst har det gett jobb. Mm. Och det har framförallt skulle jag vilja påstå att RUT har gett jobb åt sådana som hade väldigt stora problem med att få ett arbete. Mm. Jag känner personligen sådana. Mm. Och det finns en del seriösa filmer. Mm. Mm. Sen är det ju inte fördelningspolitiskt, om man säger, är det inga höjdare. Varken det ena eller det andra. Jag menar, ROT, det går till männens arbete. Mm. Och vad gör man? Ja, många passar på nu, villaägare, att bygga jätteträdäck och swimmingpooler och så vidare. Mm. Så det är ju också lite riktat till de som har det bra. Mm. Men det ger arbeten, ja. Och det är det viktigaste kanske. Ja. I det här läget som vi har haft och som vi fortfarande har med hög arbetslöshet, så för mig är det viktigt. Mm. Ja. Mm. Och speciellt för de som har fått arbeten. Ja, absolut. Jag har sedan förslag om att Alliansen ska vill att vi ska jobba längre, ända fram till 69 år. Hur ska det skapa arbetsplatser och sånt för ungdomar? Där de äldre får stanna kvar längre. Det är ju så att ett land har ju inte en konstant arbetsmarknad, utan en arbetsmarknad kan både bli större och mindre. Om vi vill ha råd med vår välfärd, så måste vi totalt sett jobba fler timmar tillsammans i hela landet. Mm. Eftersom vi också har stora pensionsavgångar som kommer, så kommer det krävas att människor jobbar lite mer. Det innebär inte att alla ska jobba fram till vare sig 67 eller 69, men fler ska ha möjlighet att göra det. Det är många som vill stanna kvar lite längre på sin arbete. Mm. Kanske inte till 100%, men i alla fall till 50. Mm. Och då ska de möjligheter finnas. Mm. Alltså, ni är väldigt snabba här, måste jag säga. Ja, vi kan vara effektiva. Ja. Precis som i politiken är vi jätteeffektiva. Vad tror du det? Ja. Ja, man vet aldrig vilka talanger som döljs. När ni är färdiga så ska ni faktiskt få skicka runt det här, så att ni ska få bedöma varandra så här nu. De där var ju riktiga rejäla bullar, om jag får säga så. Ja, annars kan det bli andra bullar. Ja, ja. Absolut. Det är de bullarna som gäller idag. Ja. En annan viktig fråga är ju skolan och barnomsorg och hur vi tar hand om de små i vårt samhälle. Vänsterpartiet, ni pratar om läxhjälp i skolan. Hur ska det fungera? Överhuvudtaget så satsar vi väldigt mycket pengar här i Växjö kommun på just förskola och skola. Vi vill ha mer personal, vi vill ha mindre grupper. Vi vill ha lugn och ro, ordning och reda i skolan. Vi tror att det behövs mer resurser. Och sen satsar vi även då på läxhjälp och barnomsorg på obekväm tid. Mm. Och andra saker som ska göra att barn och unga får en bättre skolgång. Mm. Och det i sin tur leder till bättre resultat. Mm. Den läxhjälpen, är det tänkt att lärare ska hjälpa barnen vidare, eller hur ska det fungera i praktiken? Det är aldrig helt konkret utformat. Om jag skulle svara på frågan, jag tycker varje skola ska få avgöra det. Mm. Huvudsaken är att det finns resurser och vilja att genomföra det. Mm. Det är så ofta lärarkandidater som är villiga att ställa upp på det och intressera. Mm. Det finns en social ekonomi här också. Det finns människor som vill ställa upp och göra sådana insatser. Mm. Faktiskt. Mm. Vi har ett projekt som heter Nektergalen i Växjö kommun, där studenter från universitetet är knutna till Bokelundsskolan och ägnar sig åt, alltså man är faddrar för eleverna där. Mm. Man kan ju utveckla sådana saker. Mm. Behöver inte vara så byråkratiskt eller krångligt. Mm. Får jag säga en sak till om det? Alltså, om man har det som någonting man kan köpa, va, så tycker jag att det är ett problem med det. Därför att alla kan inte köpa en sån tjänst. Mm. Det är populärt nu har börjat bli populärt att köpa det som en typ av RUT-tjänst, då, att man köper att någon kommer ta hand om ens barn. Va? Mm. Men då blir det ju inte lika för alla, va? Och de som bäst behöver det, just de kanske inte får den hjälpen. Mm. Så där är ju, ja. Mm. Det är bättre att kommunen ställer upp. Vi pratar här om att man ska få barnomsorg på udda, de som arbetar udda alltid och även då nattetid. Hur ställer ni till det? Är ett bra förslag? Jag återkommer gärna till en del av de andra skolfrågorna också. Men idag så är det så att vi har barnomsorg på helger och vi har barnomsorg fram till klockan 22. Mm. Den har den här majoriteten, det vill säga där Folkpartiet bland annat leder skolpolitiken, utökat de möjligheterna.
Det vi är intresserade av att gå vidare med är att också erbjuda lite äldre barn, de som går på fritids, de här obekväma arbetstiderna. Det tror jag är den viktigaste prioriteringen. Nattis för med sig så pass många andra problem, så det är jag mer frågande till. Men ingen tvekan om barnomsorg och även fritidsverksamhet upp till, på kvällar och helger fram till 22-tiden. Det var vad vi erbjuder idag. Med ensamstående nattsjuksköterska då, vad gör jag då? Jag har ingen hjälp att få. Det är problem som, då tycker jag att man i första hand ska faktiskt diskutera med sin arbetsgivare som också har ett väldigt stort ansvar. För att det ska fungera för alla så kräver det också arbetsgivarens insatser. Mm. Och då är det viktigt att, du nämnde sjuksköterska. Många sjuksköterskor jobbar ju åt kommuner och landsting. Det är också politiskt styrda organisationer och där ska vi se till att man som arbetsgivare också tar sitt ansvar. Vi ska få till och prata lite mer om skolorna alldeles strax. Betyg är ju en sån het fråga. Alltså ni ger oss den. Ska vi ge det i lägre årskurser eller ska vi, finns det några alternativ? Ja, alltså Alliansen har ju tagit en ställning att vi tycker det ska vara betyg från årskurs 6. Men alla elever ska få skriftligt omdöme redan från årskurs 1. Just för att lärarna måste då sätta sig in och kolla hur varje elev ligger till. Och som förälder och som barn får man veta hur ligger jag till i skolgången. Så att behöver man tidig hjälp så får man sätta in tidiga resurser då, så att man får tidig hjälp. Och jag tror det är viktigt att man fångar upp barnen i de yngre åldrarna. Ska vi göra lite laget runt med det här nu? Jag är lite nyfiken på vad ni kommer tycka om varandras insatser här. Ska jag hjälpa er? Ni kan väl... Jag vet inte hur vi ska få... Få skriva V på den här. Ja. De där tror jag vi känner igen, de där som kommer längst där bort ifrån. Det är för att man ska sluta ska prata. Liksom... Ja, jag tänkte att man måste få något sätt att... Fast man måste ju inte äta allt man får på tallriken. Nej, men... Nu ska vi se om vi hittar tillbaka till rest här. Vi gör dem lite mindre. Ja, det är nog era längst bort här. Ja, ni fick tillbaka er här nu. Ja. Vem ser den här? Det är våran. Jaha. Ja, just det, min egen har jag inte. Vilken var det jag testade? Den lilla är ju... Testar du där så är det folkat till. Den, ja, vi har socker kvar. De små är vänster. Ja. Det blir många fler då. Ja. Alla olika taktiker. Vad kan det vara? Hade ni, la ni fikon också? Ja. Det är imponerande. Ja. Men vi har samma som er. Ja, ni får väl mumsa utav dem som ni har här så får vi försöka hålla ordning. Jag ställde frågor till de tidigare partierna vi har träffat om er parti var en kaka eller bakelse. Och det är symboliskt. Vad skulle då Folkpartiet vara? En kaka eller en bakelse? Ja, om ni ska. Ja, själv tänker jag mer på maträtter i och för sig. Men jag tror nog ändå att det smärtar mig att säga, men jag tror att det är en bakelse. Bakelse, vilken typ av? Ja, fast nu, vilken typ av bakelse är det? Ja, det... Kanske en Napoleon-bakelse. Ja. Skulle kunna vara en Napoleon-bakelse. Mm. Varför skulle det vara just det? Känner jag instinktiv. Jag kan inte riktigt svara på varför. Ja. Det är bra. Kaka. Bundkaka. Ja, jag säger bundkaka. Ja, men jag tror det för då. Ja. Varför det då? Därför att det är basen, det är grunden, det är det reella, det är liksom det vi kommer ifrån. Yes. Bra. Det behövs. Ja. Då får ni försöka hitta något annat. Smålandskringla. Det är grovan, det är basen. Det är både fika och lite mer än fika. Ja, det är ju jätteduktigt. Väldigt kreativt. En grovkringla med lite smör och gärna lite ost på. Och helst nybakad så att lite av värmen stannar just när man intar den. Det är rätt att känna. Låter ju jättebra. Så vi har lite godsaker här för man blir ju lätt lite hungrig när man hör er beskriva det här. Jag tänkte prata lite mer om Växjö som stad. Vi har ju fått en fina benämningar. Vi har ju Europas grönaste stad. Och vi har ju expansiva Växjö. Hur vill ni förbättra Växjö stad? Växjö stad? Ja, om vi... talar för rödgröna så vill vi framförallt göra Teatertorget bilfritt. Vi vill ta bort det som parkeringsplats och inrätta en grön oas mitt i stan. Vi tror att det ökar attraktiviteten och det är bra för butiksägaren.
Men vi tror också att människor vill ha en plats i stan att sätta sig där det inte kostar pengar, där det finns sittgrupper och man kan föra ett samtal, en dialog, där barnen kan leka, där man ibland kan ha lite kultur med liten scen och så vidare. Alltså, mer kreativa personer än jag kan beskriva det här ännu bättre. Mm. Men det ser vi fram emot. Mm. När det gäller Växjösjön så vill vi där på sikt, säger jag, det är inte nästa år, bygga ett kallbadhus och en utomhuspool vid simhallen. Mm. Det är några saker, men det finns mycket mer. Stortorget då, det är inte så att ni har det bilfritt också, eller hur? Nej, det går vi inte ut med. Vi har valt Teatertorget. Mm. Blir Stortorget också bilfritt så må det vara. Jag tror att vi ska ha parkeringen på södra sidan kvar. Mm. Och jag tror det för torghandeln. Jag värnar den och jag tror att de som handlar där, det är stora grejer många gånger, behöver parkeringsplats. Mm. Det är lite krasst. Ja, men, nej, ja. Så är det. Mm. Vad säger om det här bilfria torgen i centrum? Ja, utgångspunkten är att framförallt norra delen av Stortorget ska vara bilfritt. Det ska användas för torghandel. Det ska användas för att också placera dit aktiviteter, gärna i anslutning till residenset eller i residensets närhet. Kanske det är i kopplingen till de två olika sidor som finns på residenset där vi idag har olika typer av byggnader, men där vi skulle kunna vidga och förändra det. Lägga in någon slags servering där vi hoppas att det finns någon driftig restaurangskötare som är villig att, så att säga, sätta in det. Därför att det är också ett sätt att göra Stortorget till en rejäl mötesplats. En mötesplats som Karin beskrev utifrån att kunna sitta ner och träffas, bestämma att vi träffas vid torget. Och detta i kombination med en torghandel som idag är onsdag och lördag, men som också skulle kunna utvidgas till att vara handel fler dagar i veckan. Med en inriktning på att det blir någon slags saluhall utifrån att man breddar vinningen från två dagar till lite mer. Men då får man också lotsa in kanske flyttbara bodar eller torgstånd som är på något sätt enhetliga eller vackra som passar i miljön. Mm. Som också kan vara permanent, kanske då i anslutning mot gatorummet, Kungsgatan eller mot Kronobergsgatan. Mm. Alltså det är exempel på sådana här saker. Och sen är det så med parkeringsplatserna på Stortorget att de har ju en koppling till andra parkeringsplatser, hur vi lyckas nere vid Nordhullskolan och bakom polishuset. Vad som händer nere på stationsområdet. Mm. Det är inte bara att säga att vi inte ska ha några bilparkeringsplatser, utan vi måste ju anpassa det och göra förändringar i en takt och tempo där vi också ger andra möjligheter. Mm. Detta är ju kopplat, eftersom frågan var om hela Växjö stad, till också hur vi satsar på Växjösjön och Trummen och alla de aktiviteter där vi hoppas att restaurangbygget nere vid sjön kommer igång så snabbt som möjligt. Mm. Som ett exempel på det som ska tillkomma utifrån det som redan är gjort. Mm. Det är det jag gör alltså. Du pratar ju om stationsområdet här och då tänker jag också kanske på World Trade Center. Vad säger den frågan? Vad finns det för där? Jag tycker det är ett väldigt intressant projekt och det är viktigt för Växjö att Växjö är attraktivt och att människor vill investera i Växjö. Men Växjö stad hänger ihop med hela kommunen, att det liksom, det, och en stad beror ju på att människor bor där. Så det är väldigt viktigt för oss i Alliansen att vi prioriterar möjligheter att bygga mer bostäder. Mm. Inte bara in i stan, men gärna för täta, men också i hela kommunen. Mm. För att det här med bilfritt torg, oavsett var man väljer det, jag tycker i och för sig Stortorget är det bästa alternativet. Så måste det vara möjligt för människor att resa hit också. Mm. Och då är det både cykelvägar och kollektivtrafikens utveckling oerhört viktiga för hela staden. Men också hela kommunens utveckling. Mm. Mera bostäder, kollektivtrafik, cykelvägar. Mm. Kort och sist. Miljön, alltså godtagen med Europas grönaste stad, har inte bara med själva utemiljön att göra utan även då utsläpp och så vidare. Hur vill ni förbättra miljön på det sättet i Växjö? Jag höll på att säga att Patrik lät som vilken vänsterpartist som helst. Det är cykelvägarna. Cykelvägplanen vill vi genomföra på den här mandatperioden som kommer nu. Och det är alltså betydligt snabbare än vad någon annan har tänkt. Vi vill också öka kollektivtrafiken. Och det är inte bara pengar, utan det handlar om att vara smidig.
att göra det bekvämt för bussarna att ta sig fram. Alltså det är väldigt mycket som måste till innan vi kommer upp i den nivå där vi ska vara som den grönaste kommunen, men också som en kommun som växer. Vi säger 100 000 invånare om ett antal år. Ja, men då måste vi göra saker, för annars blir det odrägligt i stan. Om vi nu ska växa så mycket så behöver vi ju bostäder. Hur och var ska de byggas och vad ska vi ha för typ av bostäder? Man kan väl säga att mycket av bostadsbyggnationen handlar om att göra en inriktning på att vi bygger både villor, bostadsrätter och hyreslägenheter. Och det finns en rätt bra planering och ett underlag. Vissa av projekten som är färdigplanerade kommer inte igång på grund av kostnadsskäl eller andra skäl. Vissa av projekten som är färdiga i detaljplaner kommer inte igång därför att de är överklagade. Det är någon som har synpunkter på hur det ser ut. Men den långsiktiga inriktningen utifrån befolkningsperspektivet handlar ju om att vi tar nya områden söder om Teleborg, Vikaholm. Vi har ju just så att säga gjort en kraftfull satsning på Östra Lugnet. Det kommer ju liknande områden. Vi har Bäckaslösområdet som måste komma igång. Det är ett exempel på områden som under de närmaste åren kommer att expandera. I ett långsiktigt perspektiv när man pratar om Växjös storlek så är det naturligtvis ytterligare att vidga det här med att bygga, om jag säger, i anslutning till sjöarna. Om jag säger i anslutning till sjöarna så är det ju både Helgasjön, Växjösjön, Bergundasjön, Toftasjön i en vidgad perspektiv. Växjö är vägarna kring sjöarna och det kommer ju ytterligare att bekräftas när man bygger vidare. Därför att vi har naturliga naturreservat och naturområden som vi ska spara och som vi inte kan bebygga. Och då blir det lite grann en vidgning av perspektivet. Och detta ska vi göra samtidigt som vi har också ett betraktelsesätt på Lammhult, Rottne, Braås, Ingelstad, Jämla, Åryd. Perspektivet med en tåg där vi nu bygger plattformar efter järnvägen ger ju också vidgade möjligheter till byggnationer på de platser. Pratar om bostäder så tänker jag på bostäder inom äldreomsorgen. Hur vill ni förbättra äldreomsorgen i Växjö? Ska man få välja? Och det finns diskussioner, man får inte bo tillsammans kanske? Man jo, har det får med... man om vi får styra. Och även om de andra får styra, hör jag på sig. Jag tänkte kommentera Gunnar innan. Alltså det är ju, alltså mycket av det kloka, det tycker vi ju allihopa såklart. Ju. Och det är väl bra det. Och då blir det också bra för en kommun när vi kommer överens om det som är klokt. Det gäller miljöfrågor, det gäller jämställdhetsfrågor, det gäller bostadspolitik. Det kan skilja på tempot i hur snabbt vi vill gå fram när det gäller till exempel miljöfrågor och så vidare. Okej, din fråga, äldreomsorgen då va? Ja, de som är över 90 år tycker vi ska ha rätt till särskilt boende rakt av. De som är över 80 ska ha rätt till 8 timmars hemtjänst. Och nu med en eventuell riksdagsseger så blir det ju 100 kronor i timmen där också. Så. Per månad. Per månad. Och sen att få bo tillsammans, det tycker alla här. Mm. Och det tycker vi också. Då kanske jag också får kommentera vad Anders Mortensson säger eftersom han får kommentera vad Gunnar Ehm säger. Du får kommentera, varsågod. Nej, men jag kan hålla med lite både vad Anders och Karin säger att vi tycker en hel del gemensamma saker och de har en hel del idéer och vi har andra idéer. Men det jag alltid blir frågan kring när det gäller Vänsterpartiet i Växjö är att de har så väldigt mycket goda idéer i val, men under de föregående 3 mandatperioderna så händer det ju inte så mycket. Tidigare var det läxläsning och mer nattis och kvällis i barnomsorgen och allt möjligt i skolorna. Men man måste ju också ta chansen när man får den. Vänstern har haft den. Nu är det vår tur. Mm. Vill du komma till äldreomsorgen också? Ja, ta väl ett exempel. Parboendegarantin är en 100% folkpartiuppfattning. Den har vi tillsammans med våra allianspartier genomfört. Vi ser själva en 100% idé från oss att använda de statliga pengarna till arbetsmarknadsåtgärder av det slaget som vi sen gemensamt tyckte och beslutade i fullmäktige. Alltså det finns sådana exempel fram och tillbaka. Va? Det gör det. Mm. Karin, ser som du ville kommentera. Ja, alltså, det hände fruktansvärt mycket under de 12 vi regerade tillsammans med S och MP. Det vi började med då, alltså man har ju alltid en utgångspunkt, det var att
bygga ut förskolan så att alla fick en plats inom en rimlig tid. Mm. Och sen så stiger ju kraven, så är det. Mm. Det är en utveckling hela tiden. Och det, i backspegeln så ser man, om man går tillbaka och är noggrann och studerar vad som har hänt, så ser man stegvis så har det ryckts upp. Mm. Alltihopa. Mm. Men får jag tillägga att när vi tog över 2007 så hade vi köer till serviceboende. Mm. Vi hade köer till förskolan. Mm. De köerna är avskaffade under den här perioden, och det har vi gjort genom kraftfulla insatser genom att bygga ut serviceboendet för att garantera tillgången på platser. Vi har gjort det på förskolans område för att se till att man inte behöver köa, utan vi kan fullfölja det uppdrag. Och nu renoverar vi våra skolor som den tidigare majoriteten valde att inte göra. Mm. Alltså, vi är ju alla överens om att par ska ju fortsätta få bo ihop. Mm. Alltså, det är inte kommunens sak eller statens uppgift att alltså splittra par, utan det får paret själva avgöra. Mm. I vissa fall kan det vara så att det är bra att de bor på var sina håll för bådas skull. Ibland så är det, om de vill bo ihop, så ska de självklart få göra det. Mm. Men sen, vi tror mer att behovet ska styra mer än åldern. Mm. Alltså, du kan vara 90 år och vara hur pigg som helst. Du kan vara mycket piggare än den som är 70 år och behöver mer vård och omsorg. Mm. Och då ska ju den som är 70 absolut få det. Så att vi måste utgå från behovet i första hand. Mm. Mm. Men vem avgör behovet? Om jag är 92 år, ganska pigg, men känner mig fruktansvärt ensam och vill komma till ett särskilt boende för att känna trygghet, ska jag inte kunna avgöra det själv när jag är 92 år? Jo, det tycker vi. Mm. Jag slänger in en helt annan fråga här. Jag nämnde tidigare också att vi har bjudit in Sverigedemokraterna även till att delta i programmet. De har avböjt. Och jag är nyfiken på hur ni ser på det här. Det har ju varit lite i media om, ska vi ta en öppen debatt eller ska vi ignorera och så vidare. Vad säger ni? Ja, min utgångspunkt är att Sverigedemokraterna är invalda i beslutande församlingar därför att väljarna har tyckt det. Då ska man ha respekt för att de är valda. Sen är det en annan sak vad man tycker om deras uppfattningar i olika frågor. Och de är mestadels sådana att vi ska motarbeta dem, för de tycker jag inte om. Mm. Sen, ja, precis, alltså, det är ju som Gunnar säger, de är ju demokratiskt valda. Och då får vi respektera dem som individer, men ta avstånd från deras politik och det de tycker. Mm. Hur gör vi det bästa? Att möta deras frågor eller? Jag tror att det bästa är att vi bemöter det och säger vad vi tycker. Är vi tysta så är det samma som att vi accepterar det de håller på med. Mm. Sig på Vänsterpartiet då? Jo, det är klart att man ska föra en öppen dialog och resonera och diskutera. Det är så. Mm. Det finns många som har åsikter som är åt det hållet. Islamofobin i samhället är väldigt utbredd, till exempel. Och den blåses under utav allt möjligt. Inte bara Sverigedemokraterna blåser under detta. Och det bygger mycket på falska, felaktiga uppgifter och så vidare. Men det jag tycker är viktigt nu, va, det är att bestämma sig för om man är beredd att samverka. Alltså, de kan bli invalda och det får man respektera, som Gunnar säger, ja. Men man kan välja att inte bestämma sig för att inte samverka. Alltså, nu är vi en koalition här, SVMP, och alliansen är fyra partier. Va? Men blir de fem partier så tycker jag det är acceptabelt. Och vi har sagt ifrån tydligt och klart, det är inte aktuellt. Vi förlorar hellre majoriteten än gör detta. Mm. Ska ni få chans också hos Folkpartiet, var ni står i den här frågan? Var det du? Ja, eller jag? Ja, jag kan börja. Alltså, redan först så kan jag ju svara på det där. Det är ju inte aktuellt hos Alliansen att samarbeta med SD överhuvudtaget. För våra politik ligger ju så långt ifrån deras politik som det kan bara vara. Så det är ingen diskussion om att ha något samarbete alls med Sverigedemokraterna. Sen att de ska komma hit och prata också, det tycker jag faktiskt är jättebra, för alla ska kunna få göra, alltså bilda sin egen uppfattning och kunna rösta på vilket parti de vill. Själv så kanske man inte tycker om Sverigedemokraterna. Det får man visst göra.
Men kanske någon annan gör det, och det får man faktiskt respektera, och man får respektera att de lägger sin röst där. Mm. Ja, alltså, vi är ett liberalt och öppet parti. Då är vi för helt andra värderingar än vad Sverigedemokraterna står för. Alltså, vi är för våra värderingar. Så enkelt är det. Mm. Och vi söker ju majoritet tillsammans med våra tre allianskamrater, och vi har för avsikt att behålla den. Mm. Det är en intressant fråga. Vi får se, som sagt, om, som jag tidigare, om de vill kommentera. Som sagt, de har ju avbrutit att delta i programmet, men det här har varit jättesant om de vill ställa upp. Vi ska ta avrunda. Det har varit jättekul att ha er med här. Det har varit intressanta diskussioner, och jag hoppas att ni också har haft möjlighet att få berätta om er politik. Och ni har ju varit strålande vad gäller resultatet i bakning här. Så att, om inte annat, så kanske det kan ge några röster på det. Nästa gång så träffar vi Moderaterna och Socialdemokraterna, och jag hoppas på en mycket intressant debatt, så välkomna tillbaka då. Hej så länge. Vilka frågor är det som avgör vilket parti du röstar på just i kommunvalet? Ja, att man tänker på alla de små människorna som inte har det så gott ekonomiskt. Jag håller att jämföra lite, och jag har inte bestämt mig ännu. Man ska vara noga och jämföra alla partiet, och den partiet som ger mest till folket, det ska man välja, tycker jag. Det känns som att man går ganska mycket på vad man tycker om, alltså, partiledarna. Och sen så är det ju, det blir ganska mycket så här, vissa grejer de säger, som om det är något man tycker riktigt dåligt som de säger, så är man inte sugen på att rösta på dem kanske.